Tja! Joel här. Hoppas allt är jättebra med er. I dagens video hade jag tänkt köra en Q&A, för ni har väldigt många frågor till mig har jag märkt. Så jag hade faktiskt tänkt att besvara era frågor i denna video, så njut! Vi kör väl igång direkt då. Singel. Ja, jag är singel. Ja, ja. Har du någon Gary? Nej, för jag var singel. Har du syskon? Ja, 3 stycken. 3. Är du med i Spli? Nej, jag är med i Splay. Men du kanske ser fel som jag förstår. Så ja, jag är med i Splay. Om det var du det menar. Jag hoppas att det var det du menade. För... Favoritpizza? Capricciosa. Med vitlök så smyka bra. Vad heter Mark Levengood? Nej, capricciosa, fy fan vad gott. Jag måste gå på toa. Favoritämne i skolan. Och det är idrott. Idrott. Nej, alltså jag gillar syslöjd typ så här fett mycket. För det är så här skönt. Jag vet inte. Idrott och syslöjd säger vi. Vad ska du göra i sommar? Den 18 juni åker jag till Kroatien och Italien och kommer hem 29. Sen är jag hemma typ 2 dagar eller en dag, 2 dagar. Sen åker jag till Australien och jag ska ju vlogga i Australien. Men jag vet inte om ni vill ha vloggar från Kroatien och Italien också. Men om ni vill ha vloggar därifrån får ni trycka på tumme upp. För då vet jag liksom om ni vill ha sådana vloggar. Så tryck på tumme upp om du vill ha vloggar från Kroatien och Italien också. Och sen får ni självklart från Australien också. Bröst eller röv? Alltså ärligt talat så spelar det ingen roll för mig, alltså det gör verkligen inte det. Men eftersom så många har ställt den så tänker jag ger ett svar. Men det här spelar ingen roll, men om jag måste välja så röv. Där har ni svar på frågan, ni som frågade den typ 45 000 gånger. Gillar du någon i Splay? Jag gillar väldigt många i Splay som vän, men ingenting mer än så. Din favorit-youtuber? Och, alltså jag har ingen svensk favorit-youtuber direkt. För liksom, eller jag gillar skitmånga som håller på med YouTube som är från Sverige. Alltså, många vänner jag har som håller på med YouTube. Men det är ingen så här direkt jag har som favorit, för jag tycker jättemånga är duktiga. Men om jag måste välja någon, alltså favorit-youtuber som jag gillar att kolla på, är typ Casey Neistat. Så jävla bra vloggar. Vad vill du ha mest av allt just nu? En kall cola. Fy fan vad gott. Har jag cola? Jag ska fan kolla. Nej, ingen cola. Vill du ha en anka? Nej. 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 Vilka språk kan du? Jag kan engelska, fast det är så jävla dålig på. Jag kan tyska, för min pappa är från Tyskland. Så, ja. Sen kan jag svenska. Jag har också kunnat prata lite danska. Jag kan inte danska, jag vet inte om det är danska eller norska. Pröder du? Är det? Jag vet inte om det var danska eller norska. Kamme eller Anja, var det danska eller norska? Kommentera, jag vet inte själv. Kan du kommentera, Nige? Om du är hittad så. Är det inte vad du hittar? Hur kändes det när du började med YouTube? Det kändes faktiskt väldigt bra. Väldigt bra. Väldigt bra, för det var liksom så här. Det kändes bra. Hur många prenumeranter trodde du att du skulle få när du skaffade YouTube? Alltså jag vet liksom inte inom hur lång tid du menar, men alltså jag trodde inte jag skulle ha 25 000 snart som jag har idag. Och vilket är helt sjukt, jag är fortfarande typ så här. Alltså det är helt sjukt att jag har snart 25 000. Jag är väldigt tacksam. Men, alltså jag vet inte, jag kanske trodde jag skulle få... Alltså nej, jag har ingen aning, det här är skitsvårt att svara på. Jag hade ingen aning. Typ, nej jag hade inte. Vill du ha en katt? Ja faktiskt, eller det skulle inte vara fel att ha en katt. Alltså man kan, eller jag vill ha en hemmakatt då som man kan så här typ klappa från sig allena. Hur många förhållanden har du haft? Jag har faktiskt haft inget förhållande. Nej, tyvärr. Alltså inget. Man hade typ när man var typ så 5 år. Vad gör du om 5 år? Okej, då är jag alltså 21. Jag har tagit studenten. Och jag jobbar förhoppningsvis med något jag tycker om. Och drömmen skulle vara att kunna leva på YouTube. Eller att jobba med något kring YouTube. Nej, men jag ser mig själv som en kulinarisk pilsenpimplande människa. Gillar du grodor? Så har mycket så här djurfrågor. Nej, jag gillar inte grodor. Eller alltså, det är inte så att jag har något emot dem. Bara, jag hatar inte grodor. Vill du fortsätta med YouTube om 10 år? Ja, det vill jag, men jag fortfarande tycker det är roligt då. Så ja. Just det, en sista sak att säga, det här är ett litet samarbete. Men jag har i alla fall hittat ett väldigt nice spel som finns länkat i beskrivningen. Så om ni laddar ner den appen via länken som jag har länkat här nedanför på er telefon på App Store, så hjälper ni mig att vinna en Marshall-högtalare, vilket skulle vara fett nice. Så nu vill jag se hur många här som vill hjälpa mig. Så om ni vill hjälpa mig, gå in och ladda ner appen som finns länkad i beskrivningen. Så visa vad ni går för nu. Och jag älskar er, ha det bra. Och tryck på tumme upp om du tyckte om den här videon och vill ha fler Q&As i framtiden. Så vi hörs och puss och kram. Glöm inte att ladda ner appen. Puss puss.